det selstedtska höstmörkret sänker sig över ön sätter kulturkommittén igång. Man ordnar utställningar, konserter, teatergästspel på ön, filmvisningar, keramisk verkstad, läsecirklar, olika kurser i den nybyggda hembygdsgården. Nästan original, så det är egentligen skrivet för stråkkvartett och gitarr. Men så har Julian Bream gjort ett arrangemang för cembalo och gitarr. Men då tänkte vi att vi kan väl spela det på piano och gitarr. Fast egentligen är det en stråkkvartett från början. Men nu kommer då detta originalstycke ut av Boccherini. En introduktion och fandango. Thank you.